Maar u dit, Enrico, zegt mij nu. Que dices tú? Non te entiendo, pero que dices? Wat zei je dan van dat ding? Han zei dat hij niet verstoor wat u zei. Zei som ja. Quiere Maria, que quiere? Ele dice, digo, como yo. Ah, aí eu devo dizer com ela? Sim, eu compreendo. Tudo só. Hei, pudei ir na galocha. Mais despacio, mais lento. Oh, vad säger han nu då? Han säger att du ska tala långsamt. Ja, icke så hurtig. Du ska inte tala så fort. Fort, fort, si, si. Jaså, inte så fort. Hej på dig, gamla kalosch. Hej på dig, gamla kalosch. Bravo! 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 Det är svårt att tala svenska. Men jag klarar det bra. Ja, du. Du, säg då 444. Hurra, det där inte. Jag kan stå på ett ben. Tiden. 777. Ich tecken en halv bjerg. Berg? Är det berg det där är dagit? Hjemme i Norge så kan vi satt noe for en fordypning der. Pudig fe! Neste. Ei på deg, kamle galotsch. Hei på deg, Enrico! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Det er noe fint, vi er fremme straks. Hallo, Sine. Hjelp til litt, Agit. Kan du ikke hjelpe til, da? Jeg skal ha litt. Kan du ikke hjelpe? Jaså, du har redan hittat flygeln. Eller kraxen för glädje. Jag har varm. Kom nu. Kom ett tag. Väska på. Jag slutar upp med det där. Nu har det historiska ögonblicket kommit. Varför historiska ögonblicket? Vad är det slags ögonblick snackar om? Nu ska jag föreställa er för er pappa. Kjadde, vad jagger på det? Det är väntet på ett tjuv. Här. 25 år yngre, men ganska lik sig. Ja, jag tycker att han ser ganska trevligt. Han ser mortalig gott ut. Men tänk vad mor kunde kysse det avskräck. Min far? Mi padre? Mio padre? Si, si, senor. Det är pappan där. Bravo, bravo. Ja, det är bravo allt samman. Både bibliotek och haven och stallen och slott och allt andra du har visat oss. Men varför behager inte vår högst ärde här pappa och visa sig själv? Du har skämsat för oss. Men det är ju inte vi som har vett att få komma hit. Det är sannolikt oförskant. Greven är säkert här vilket ögonblick som helst. Han har varit ute på fiske idag och... Fiske? Istället för att motta oss. Sån tosk, Dagit. Som en flundra. Plötsligt mottagande. Nej, det är inte utan att jag redan börjar längta tillbaka till min telefonväxel. Men Kerstin. John. Ingrid. Ingrid. Tänk och ambre. Ungrig. Ja, jag vill också gärna ha lite mat. Ja, ja. Äta bör man, annars dör man. Hälsa säger greven det. Om man vill se sina älskade barn i livet. Jag gör det. Fredrik! Jaha, herr greve. Fredrik! Ja. Vad jag ska få? Ta hand om det här. Ja. Vem är? Ja. Här. Ja. Käppet. Inte käppet, det begriper du. Ja, visst. Den behöver jag sannoliken till den här fördömda foten här. Förlåt, greven. Ska jag säga till att middagen är serverad? Säga till dem? Vad då säga till? Barnen har ju kommit. Ja, de kommer väl inte utsvultna här? Vad är det här?